I denna genomgången ska vi beräkna vändpunkten för, och då har vi i A. Y är lika med 2x minus 12 gånger 3x plus 6. Vändpunkten för denna, då vill vi hitta symmetrilinjen och sen så sätta in symmetrilinjen i den här för att få y-värdet. Och har du glömt detta så titta då på andra gradfunktioner på min hemsida dallesmatte.se så kommer det att hjälpa dig. Vi börjar med att hitta symmetrilinjen och då så sätter vi detta lika med 0. Och här ser jag att PQ eller lösningsformen funkar, men jag ser att nollproduktsmetoden är bra att använda här. Jag drar mitt streck mitt emellan där det är gånger mellan de här. 2x minus 12 är lika med 0. Det vill säga jag löser det här med hjälp av balansmetoden. Och så får jag att 1x är en sexa. Sen tittar jag på det i andra parentesen, sätter det lika med 0. Och då säger jag 3x är lika med minus 6. Jag använder mig av balansmetoden. Har du glömt det kan du också kolla det på min hemsida. Så då får jag att x2 är en minus 2. Så då har jag hittat 6 och minus 2. Och symmetrilinjen ligger mitt emellan minus 2 och 6. Är det så att du är lite osäker hur du ska hitta den? Ja, men använder jag då koordinatsystemet eller en tallinje. Minus 2 har vi där och sen har vi 6an där. Och mitt emellan där, då måste det ju vara på en där x är en 2. Eftersom vi har då 1, 2, 3, 4 steg till den, det nollstället. Och 1, 2, 3, 4 steg till det här nollstället. Så det kan man använda sig av. Tallinje är bra. Och då så sa vi att symmetrilinjen är x sym, sa vi är lika med 2. Och så sätter jag in det i ursprungliga denna alltså. Så då får jag att y är lika med, då har vi inom parentes 2 gånger 2, nu jag byter ut x:et mot en 2, gånger 3 gånger 2, där byter jag ut x:et mot en 2 också. Och fortsätter uträkningen och då får jag i första parentesen 2 gånger 2 är 4 minus 12, det är minus 8 gånger, vad får jag i andra parentesen? Jo, 3 gånger 2 är 6 plus 6, så får jag 12. Och detta blir ju då minus 96. Så nu har jag hittat min vändpunkt, så då blir det en 2, inte en minus 2 som jag råkade skriva, utan det ska vara en 2, det är ju symmetrilinjen. Och sen minus 96 på y-axeln. I B-uppgiften, då så har vi, nu ska vi göra precis på samma sätt, hitta symmetrilinjen och sen sätta in symmetrilinjen. 5 minus x och 2x plus 8. Börja med att sätta detta lika med 0. Använda mig av, jag har ju två parenteser gånger varandra, så då är det att föredra för att minimera risken att göra fel minsta möjliga uträkningar, och det får vi genom att använda oss av nollproduktsmetoden. 1x är en femma, 2x plus 8 är lika med 0, det vill säga 2x är lika med minus 8, balansmetoden hela tiden, dividera med 2 också, så får jag att x2 är minus 4. Symmetrilinjen mellan minus 4 och 5. Där hittar vi symmetrilinjen faktiskt i att x sym. Om du ritar upp en tallinje och tittar så kommer du se att det är 0,5. Och så sätter vi in 0,5 i ursprungliga. Då får vi 2 gånger 0,5 plus 8. Så y är lika med 5 minus 0,5 är 4,5 gånger 2 gånger 0,5 är 1 plus 8. Så då får vi ju en 9 där. Och 4,5 gånger 9 är 40,5. Det vill säga vi har vändningspunkten i 0,5 och på y har vi 40,5. Så hitta symmetrilinjen, sätt in symmetrilinjen i det du har från början för att få y-koordinaten. Så symmetrilinjen, den ger vändpunktens x-värde
Och när vi sätter in x-värdet så får vi y-värdet också. Och då hittar vi vändpunkten.